Älmhult är, har varit och kommer att vara utgångspunkten för oss som företag. Här har vi vår historia och våra rötter. IKEA betyder väldigt mycket för Älmhult, men Älmhult betyder också väldigt mycket för IKEA. Man brukar säga det att Älmhultsborna är både påhittiga och envisa. Och det är någonting som märks väldigt tydligt, oavsett om man jobbar hos oss eller hos någon av de andra många företagen här i kommunen. Och jag gillar det väldigt mycket. Vi drog igång Obic 1995. Det var familjen, min bror och jag och våra föräldrar. Idag driver jag verksamheten själv. Det är mycket jobb men samtidigt väldigt roligt. Jag tycker det finns en jättebra företagsanda här i Älmhults kommun där företagen och företagare hjälper varandra. Och det är toppen, det är så det ska vara.